Väntan är över. Bolltrixet är här för att stanna. Ta chansen att utveckla dina egenskaper. Kämpa själv eller tillsammans med en kompis för att ta poäng och medaljer i Bolltrixet. Bolltrixet är ett internetbaserat fotbollsspel där du får utmanande och roliga uppdrag via smartphone, surfplatta eller dator. Trollkaren Sicko tar dig igenom uppdragen tillsammans med en mängd fotbollsprofiler. Ett omtyckt och bra koncept för barn och ungdomar. Jag tycker Bolltrixet är jätteroligt. Bolltrixet är ett bra koncept och det står vi bakom. Jag tror att Bolltrixet helt klart kan öka spontanidrotten. Ha så skoj och lycka till! Vi hoppas att Bolltrixet upplevs som både kul och lurigt. Och att vi på detta sätt kan få fram mer tekniska och kreativa fotbollsspelare i Sverige framöver. Så se till att köra igång med era uppdrag idag. Mycket nöje! Skaffa ett konto idag!